I september år 1907 var det pompa och ståt här. Då var kronprins Gustav här och även ecklesiastikminister Hugo Hammarskjöld. Kronprinsen, ja, han skulle inom några månader efterträda kung Oscar II, som gick bort i december samma år. Men det är inte därför kronprinsen är här denna dag i september. Universitetskansler Fredrik Wachtmeister närvarade också, och även ärkebiskop Johan August Ekman och landshövding Gustav Lagerbring. Vad var det som hände då denna septemberdag? Det var invigning av detta hus som idag är Göteborgs universitets huvudbyggnad, men som på den tiden inrymde hela Göteborgs högskola. Det rejäla lejon skapad av Johan Axel Wetterlund. Det rejäla lejon som sedan 1909 har tittat ner på studenterna som har gått upp för trappan och in i byggnaden. Och visst utstrålar byggnaden en nyklassisk stil, men även mycket senjugend. Kanske även en del nationalromantik. Det uppfördes många skolborgar vid förra sekelskiftet. Och denna byggnad är ett praktexempel på en riktigt praktfull och rejäl skolborg. Ibland var nog stilarna lite blandade, men det hörde ju även till 1800-talets andra hälft att blanda stilar. Och det satt nog ibland i även in på 1900-talet. Det står förresten både Göteborgs högskola och Göteborgs universitet här. Huset byggdes som högskola och senare på 1950-talet så blev det universitet. Det var faktiskt ända fram till detta årtionde som detta hus rymde hela utbildningsverksamheten som idag är Göteborgs universitet. Tänka sig att hela universitetet gick in här på 1950-talet. Högskolan, fanns den då inte före 1907? Jo, det gjorde den. Högskolan hade funnits sedan 1891. Och då låg den i ett numera sedan länge rivet trähus vid Parkgatan. Beslutet om inrättande av en högskola hade fattats redan 1887. Och när högskolan kom till så gick det att läsa filosofi, historia, statskunskap, estetik, litteratur, konsthistoria, nordiska språk, germanska språk, romanska språk och klassiska språk vid högskolan. Drivande krafter bakom inrättandet av högskolan var Göteborgs handels- och sjöfartstidnings redaktör S.A. Hedlund, författaren Viktor Rydberg, Oskar Ekman, köpman och donator, och rådhusrättsnotarien Sigfrid Wisselgren. Pengar till högskolan kom från bland annat David Carnegie och flera andra betydande donatorer. De ursprungliga lokalerna, de ansågs dock snart som bristfälliga. Och frågan är om inte även elevantalet med 15 studenter också var en aning bristfälligt lågt. Universitetsrektor Wising uttryckte en önskan om nya lokaler. Och då bekostade faktiskt Oskar Ekman på egen hand uppförandet av den nya högskolebyggnaden. Det kom att handla om 450 000 kronor i den tidens penningvärde. Och platsen, det blev Vasaparken. Och förebilden för den nya byggnaden blev Lunds och Uppsalas universitetsbyggnader från 1880-talet. Ekman hade uppenbarligen pengar över och kunde bygga en högskola för att han kände för det. När byggde du en högskola senast förresten? Ernst Thorulf och Erik Haar blev arkitekterna bakom byggnaden. Och det blev nu bråda dagar för rektor Wising i det hårda slitet med att leda planeringsarbetet av den nya byggnaden. Grundstenen lades 1904 och det blev en byggnad med en bottenvåning och 2 övre våningar. Bottenvåningen i grå bohusgranit och övervåningar i tegel. Aulan, det är en särskilt sevärd plats.
Och här ligger den innanför dessa väggar. Den lär, enligt dem som har haft förmånen att få komma in i denna, vara ornamenterad och ha en väggmålning inspirerad av nordisk mytologi. En väggmålning som skapades av Nils Asplund 1907. Idag är byggnaden sedan årtionden urvuxen och bara i dess närhet finns det flera byggnader som helt eller delvis ingår i universitetet. Handelshögskolan, psykologiska institutionen eller samhällsvetenskapliga fakulteten. Mest beryktad är kanske ändå skrivsalen på Victoriagatan 30. Här har många ångestfyllda tentor skrivits genom åren. Nej, då är det klart trevligare i Vasaparken, vid denna byggnadsminnesförklarade pampiga huvudbyggnad. Passa på att göra en vandring i parken. Det är bildande det också. Parken, den stod klar redan 1892 och den kostade drygt 10 000 kronor i den tidens penningvärde att anlägga. Tidigare så låg det ett kvarter här som nu fick rivas för att få plats med parken. Men det kanske inte var så mycket till kvarter. Det kallades nämligen Skojarebacken och det var ett slumkvarter fullt av lönnkrögare, dagdrivare och skojare. Det var andra tider här då. Passa under din vandring i parken på att hälsa på J.A. Wadman, Göteborgs Bellman. Han har stått här sedan 2012 och tittat mot universitetsbyggnaden. Statyn den skapades av Johan Peter Molin och den restes redan 1869, men då i Lorensbergsparken, och sedan har den flyttats runt en del i Göteborg innan den nu slutligen har hamnat i Vasaparken. På Trädgårdsföreningen står C.M. Bellmans staty. Kanske spanar han där efter Fredman som festar till där i parken. Men här står J.A. Wadman i hans lilla vrå bland bergen, i närheten av Göteborgs universitets och numera byggnadsminnesförklarade huvudbyggnad från 1907. Kanske, i alla fall när snön lyser vit på taken, finns det en liten hustomte som ser till denna byggnad mot en skål gröt då och då. Viktor Rydberg kämpade ju för inrättandet av högskolan. Och då borde det ju till hans minne finnas en hustomteprofessur. Jag tror säkert att det finns en tomte som ser till huset på olika sätt. Men inte en professur, utan en profeglad. Som inte är sur, utan på gott humör. För kan man bli något annat med denna vackra park och denna vackra byggnad som arbetsplats?